Champagneglaset darrar i min hand när min syster Angela står framför de samlade cheferna på Hartwell Industries invigningsfest. Jag ser hennes kalla blå ögon svepa över rummet innan de landar på mig. Du är avskedad, Rodney. Säkerhetsvakten kommer att eskortera dig ut. Rummet blir tyst. Jag ställer ner mitt glas och tar bort min gästbricka som jag försiktigt placerar på mahognybordet. Säg till mamma och pappa att styrelsen ska träffas om 3 timmar, svarar jag lugnt och ser hennes självsäkra leende vackla för första gången på 20 år. 3 månader tidigare hade jag aldrig kunnat föreställa mig att det här ögonblicket skulle komma. Jag höll på att rensa ut farfar Williams gamla skrivbord i källarförrådet när jag upptäckte läderportföljen inklämd bakom en fastklämd låda. Inuti fanns dokument som skulle förändra allt jag trodde att jag visste om Hartwell Industries och min plats i det. Pappren var gulnade av ålder, men det juridiska språket var kristallklart. Farfars ursprungliga företagsstadga från 1947 innehöll bestämmelser som jag aldrig hade hört diskuteras vid familjemiddagar eller styrelsemöten. Enligt grunddokumenten krävde ledarskapsövertagande godkännande från någon som innehade minst 20% ägande av företagets aktier. Ännu viktigare var att arvsrättigheterna i blodslinjen automatiskt överfördes till manliga arvingar vid 25 års ålder, oavsett föräldrarnas preferenser. Mina händer skakade när jag läste arvsdokumentationen. Genom en serie trustöverföringar och aktieomfördelningar som hade skett när jag fyllde 25 för 3 år sedan ägde jag lagligt 22% av Hartwell Industries. Angela, trots att hon var förberedd för ledarskapet sedan college, hade bara 15%. Våra föräldrar kontrollerade 35% mellan sig, medan resterande 28% fördelades mellan tidiga investerare och styrelseledamöter. Ingen visste om min ägarandel eftersom överföringarna hade behandlats genom ett automatiserat förvaltningssystem som farfar etablerade för årtionden sedan. Familjens advokat, Samuel Brennan, hade hanterat pappersarbetet i tysthet, förutsatt att våra föräldrar var medvetna om arvsstrukturen. Samtidigt hade Angela positionerat sig för vd-rollen, som våra föräldrar lovade henne helt omedveten om att hennes utnämning bröt mot företagets grundläggande stadgar. Jag tillbringade veckor med att undersöka varje detalj och konsultera Samuel i konfidentiella möten på hans kontor i centrala Chicago. Den äldre advokaten blev chockad över att få veta att Harold och Eleanor aldrig hade informerat sina barn om stadgekraven. Han tog fram ruta efter ruta med dokumentation som visade hur successionen skulle fungera jämfört med hur Angelas installation faktiskt planerades. Din farfar var mycket specifik om att bibehålla familjekontrollen. Samuel förklarade under ett av våra möten hur hans väderbitna fingrar följde de ursprungliga underskrifterna på stadgan. Han ville se till att inga externa krafter kunde manipulera företagets ledning genom emotionell manipulation eller favorisering. Den juridiska strukturen var utformad för att skydda företaget först, familjedynamik i andra hand. Ju mer jag lärde mig, desto mer förstod jag varför Angela hade hållit mig isolerad från strategiska beslut under de senaste 5 åren. Hon övertygade våra föräldrar om att mina talanger passade bättre för verksamhetsledning medan hon hanterade det övergripande ansvaret. Varje gång jag föreslog förbättringar eller ifrågasatte vissa utgifter, omdirigerade hon samtalet eller schemalade privata möten med mamma och pappa som på något sätt aldrig inkluderade mig. Jag började tyst kontakta viktiga styrelseledamöter med början i Margaret Foster, som hade arbetat med farfar sedan företagets tidiga expansionsfas. Margaret blev förvånad över att få veta om stadgebestämmelserna och ännu mer oroad när jag nämnde några ekonomiska oegentligheter som jag hade noterat i driftsbudgetarna. Rodney, jag hade ingen aning om att du hade ett sådant betydande ägarskap, anförtrodde Margaret under vårt lunchmöte på Palmer House. Styrelsen har arbetat under antagandet att Angelas utnämning var juridiskt okomplicerad. Om det du säger till mig stämmer måste vi granska varje beslut som fattats under de senaste 6 månaderna. James Wellington, en annan mångårig styrelseledamot och familjevän, uttryckte liknande farhågor när jag kontaktade honom. Din syster har varit mycket kontrollerande när det gäller informationsflödet. Han erkände. Vi har bett om detaljerade ekonomiska rapporter flera gånger, men hon tillhandahåller alltid sammanfattningar istället för den omfattande dokumentation vi begärt. Patricia Hayes, styrelsens nyaste medlem och tidigare federala åklagare, var särskilt intresserad av de juridiska konsekvenserna.
Om styrelsen godkände Angelas utnämning utan vederbörlig befogenhet skulle varje beslut hon fattar som vd kunna överklagas i domstol, varnade hon. Vi tittar på potentiella ansvarsfrågor som skulle kunna påverka hela företaget. När installationsfesten närmade sig fattade jag ett strategiskt beslut som överraskade till och med Samuel. Istället för att överklaga Angelas utnämning i förväg skulle jag låta henne ta vd-positionen och avslöja de juridiska problemen efteråt. Detta skulle visa för styrelsen och våra föräldrar exakt hur Angela agerade när hon trodde att hon hade fullständig kontroll. Min lojala assistent, David Park, hjälpte mig att dokumentera allt som hände under veckorna fram till festen. David hade arbetat på olika avdelningar i hela företaget och lagt märke till mönster av favoritism och tvivelaktiga utgifter som stämde överens med mina farhågor. Susanne Miller, en av våra mest erfarna revisorer, gav ytterligare insikter om budgetavvikelser som Angela hade avfärdat som operativa justeringar. Kvällen före festen satt jag i min lägenhet och granskade alla bevis som Samuel och jag hade sammanställt. Bankregister, styrelsemötesprotokoll, anställd klagomål och juridisk dokumentation målade upp en tydlig bild av systematiska problem som gick långt ut över enkel syskonrivalitet. Angela hade fattat beslut som prioriterade hennes personliga image framför företagets välfärd och våra föräldrar hade möjliggjort hennes beteende utan att förstå de juridiska konsekvenserna. När jag gick genom centrala Chicago efter Angelas offentliga förnedring kände jag en märklig blandning av sorg och beslutsamhet. 28 år av familjedynamik var på väg att förändras för alltid. Men det företag som farfar byggt upp förtjänade bättre än det kaos Angela skapade. Den 3 timmar långa nedräkningen till styrelsemötet gav mig tid att förbereda mig för det svåraste samtalet i mitt liv. Samuel väntade på sitt kontor med allt vi behövde för att presentera ett övertygande ärende för styrelsen. Den juridiska dokumentationen var obestridlig, men jag visste att den känslomässiga kostnaden av att utmana min syster skulle genljuda genom vår familj i många år framöver. Ändå krävde integritet handling, även när den handlingen potentiellt innebar att förstöra de relationer som hade definierat hela min barndom. Samuel Brennans advokatbyrå kändes som att resa tillbaka i tiden med sina mörka träpaneler och läderinbundna juridiska volymer som kantade varje vägg. Han hade varit vår familjs advokat i över 30 år och hans ansiktsuttryck var allvarligt när han spred ut finansiella dokument över hans konferensbord. Rodne, det jag ska visa dig går bortom arvstvister, så Samuel och rättade till sina läsglasögon. Vi har bevis på systematiskt ekonomiskt misskötsel som skulle kunna utgöra bedrägeri. Mannen som lade fram dessa bevis var Thomas Rickardsson, finansdirektör för Hartwell Industries, de senaste 8 åren. Thomas hade begärt detta möte genom Samuel eftersom han fruktade repressalier om han kontaktade vår familj direkt. Hans händer darrade lätt när han öppnade sin portfölj och började ordna papper med metodisk precision. Jag har dokumenterat oegentligheter i 18 månader, förklarade Thomas med en röst som knappt var över en viskning. Först trodde jag att det kunde finnas legitima förklaringar, men mönstren blev omöjliga att ignorera. Bevisen var häpnadsväckande. Angela hade använt företagets medel för att köpa ett semesterhus i Mattas vineyard och listat det som en företagsanläggning som aldrig användes för affärsändamål. Lyxbilsleasing för fordon som hon körde personligen kategoriserades som transportkostnader för chefer. Privata jetflygningar till europeiska destinationer dök upp i budgeten som internationell marknadsundersökning, men resplanerna matchade hennes inlägg på sociala medier från privata semestrar. Det totala beloppet som omdirigerats under de senaste 3 åren överstiger $800,000. Thomas fortsatte att peka på ett detaljerat kalkylblad. Hon har varit mycket noga med att sprida utgifterna över olika budgetkategorier, vilket gör dem svåra att upptäcka under standardrevisioner. Samuel lutade sig tillbaka i stolen. Hans ansikte återspeglade årtionden av juridisk erfarenhet av företagsförbrytare. Thomas kom till mig eftersom han upptäckte att Angela planerade att överföra dessa utgifter till driftsbudgetar under din överinseende, Rodney. Hon planerade ett scenario där du skulle framstå som ansvarig för de saknade medlen. Jag fick ont i magen när de fulla konsekvenserna blev tydliga. Angela hade inte bara stulit från företaget. Hon förberedde sig på att fälla mig för sina brott. Systern jag hade vuxit upp med, som brukade bygga filt fort med mig på regniga eftermiddagar,
planerade att förstöra mitt rykte och potentiellt skicka mig till fängelse för att dölja sina spår. Varför rapporterade du inte detta tidigare? Frågade jag Thomas och försökte hålla anklagelser borta från min röst. Din farfar grundade det här företaget på principer om integritet och familjevärderingar. Svarade Thomas, hans ögon fylldes av fukt. Jag hoppades att Angela skulle inse sina misstag och frivilligt göra gottgörelse. När jag försökte diskutera avvikelserna med henne hotade hon med att få mig avskedad för olydnad. Det var då jag insåg att situationen krävde extern intervention. Samuel började ringa för att ordna det akuta styrelsemötet medan jag kämpade med att bearbeta omfattningen av Angelas bedrägeri. Varje samtal avslöjade hur grundligt hon hade manipulerat informationsflödet till styrelseledamöter, våra föräldrar och nyckelpersoner. Margaret Foster bekräftade att hon aldrig hade fått de detaljerade ekonomiska rapporter hon begärde. James Wellington nämnde att Angela alltid avledde frågor om specifika utgifter med vaga förklaringar om konkurrenspositionering. Hon avskedade 3 anställda under det senaste året som ifrågasatte ovanliga utgifter. Thomas tillade att han tog fram uppsägningsdokumentation. Jenny Martinez från leverantörsskulder, Robert Tien från inköp och Lisa Thompson från efterlevnad av juridiska frågor. Alla 3 försökte följa korrekta rutiner för utgiftsverifiering och Angela eliminerade dem för att de gjorde sina jobb korrekt. Beteendemönstret sträckte sig bortom ekonomiskt misskötsel till systematiskt undertryckande av ansvarsskyldighetsåtgärder. Angela hade övertygat våra föräldrar om att personalomsättning var normalt i en konkurrensutsatt affärsmiljö samtidigt som hon i hemlighet avlägsnade alla som kunde avslöja hennes olagliga aktiviteter. Samuel avslutade sina samtal och återvände till konferensbordet. Det akuta styrelsemötet är planerat till 19:00 på Chicago Athletic Association. Alla 6 röstberättigade medlemmar kommer att delta tillsammans med dina föräldrar. Jag har förberett en presentation som dokumenterar de juridiska överträdelserna och de ekonomiska bevisen utan att avslöja våra källor förrän Thomas väljer att träda fram offentligt. Vad händer med Angela när detta blir offentligt? Frågade jag och insåg att min fråga skulle avgöra om vår familj någonsin skulle kunna återhämta sig från den här krisen. Det beror på flera faktorer, svarade Samuel försiktigt. Om hon samarbetar fullt ut och gör gottgörelse kan vi kanske lösa detta genom civilrättsliga förfaranden. Om hon fortsätter att förneka ansvar eller försöker flytta skulden blir det troligt att åtal väcks. Valet blir i slutändan hennes. Thomas samlade sina dokument med uppenbar motvilja. Jag ville aldrig förstöra din familj, Rodney, men jag kunde inte. Stå bredvid och se företaget som din farfar byggde förstöras av någon som ser det som hennes personliga bankkonto. När vi förberedde oss för att lämna Samuels kontor insåg jag att de närmaste timmarna skulle avgöra inte bara Angelas framtid, utan även Hartwell Industries överlevnad som en etisk affärsenhet. Bevisen mot henne var överväldigande, men att presentera dem skulle tvinga hela vår familj att konfrontera sanningar som skulle förändra våra relationer för alltid. När jag gick mot Chicago Athletic Association tänkte jag på farfar William och de värderingar han hade försökt ingjuta i båda. Angela och jag under besök på hans kontor som barn. Han brukade säga att karaktär inte avslöjades genom framgång utan genom hur någon hanterade frestelsen som framgång skapade. Angela hade misslyckats med det testet på ett spektakulärt sätt. Men nu stod jag inför min egen karaktärsgranskning. Hur jag hanterade den här krisen skulle definiera inte bara min framtid som ledare utan också min identitet som bror och son. Ansvaret kändes tyngre med varje steg mot mötet som skulle avslöja min systers brott och potentiellt skicka henne till fängelse. Rättvisa krävde handling, men kärlek komplicerade varje beslut. De kommande 3 timmarna skulle testa allt jag trodde om familjelojalitet och priset för att göra det som var rätt. Det privata konferensrummet på Chicago Athletic Association var doften av gammalt läder och polerad mahogny. 6 styrelseledamöter satt runt det ovala bordet. Deras ansikten återspeglade förvirring om krismötets syfte. Margaret Foster tittade upprepade gånger på sin klocka medan James Wellington granskade den dagordning som Samuel hade tillhandahållit. Patricia Hayes antecknade med den metodiska precision som hennes åklagarbakgrund ger. Jag stod vid bordets huvudände. Mitt presentationsmaterial var organiserat, men mitt hjärta bultade när jag förberedde mig för att förstöra min systers rykte och möjligen hennes frihet. Samuel satt bredvid mig, redo att.
Ge juridisk kontext för det bevis vi skulle presentera. Tack alla för att ni samlades med så kort varsel. Jag började min röst lugnare än jag kände mig. Det jag ska dela med mig av kommer att bli svårt, men det är nödvändigt för att skydda Hartwell-industris och hedra de etiska normer som vår farfar etablerade. Jag hade precis börjat förklara arvsdokumentationen när dörrarna till konferensrummet slogs upp. Angela kom in med 2 säkerhetsvakter, hennes ansikte rodnat och hennes omsorgsfullt stylade hår något rufsigt. Bakom henne gick våra föräldrar, Harold och Eleanor, båda såg förvirrade och bekymrade ut. Detta möte är obehagligt och olagligt. Angela tillkännagav sin röst med den befallande ton hon använde när hon skrämde anställda. Rodney har visat tecken på mental instabilitet i månader och jag har bevis för att han har förskingrat pengar för att finansiera denna besatthet av att utmana legitima företagsbeslut. Min mage kurrade när Angela tog fram en Manila-mapp med dokument. Hon spred papper över bordet med teatralisk precision och pekade på bankregister och finansiella rapporter som verkade visa obehöriga överföringar från företagskonton till personliga investeringar i mitt namn. Dessa dokument bevisar att Rodney skapade falska konsultavtal för att kanalisera pengar till utländska investeringar. Konton. Angela fortsatte sin prestation och blev mer övertygande för varje anklagelse. Styrelsen måste förstå att vi har att göra med någon som har blivit farligt vanföreställd om sin roll i det här företaget. Margaret Foster plockade upp ett av dokumenten som hennes erfarna ögon granskade detaljerna. Dessa verkar visa betydande oegentligheter. Angela, när upptäckte du detta? Jag har utrett misstankar i flera veckor, svarade Angela och tog fram ytterligare dokument med förfalskade e-postkorrespondenter. Rodney har använt sin operativa åtkomst för att manipulera finansiella register och skapa bedräglig dokumentation. Detta krismöte är förmodligen hans försök att flytta skulden innan hans brott upptäcks. Styrelseledamöterna utbytte oroliga blickar medan Angela fortsatte att bygga upp sitt fall mot mig. De fabricerade bevisen var sofistikerade med retroaktiva e-postmeddelanden och finansiella transaktioner som skulle kräva rättsmedicinsk redovisning för att motbevisa. Flera dokument hade signaturer som såg anmärkningsvärt lika ut som min handstil. Jag tror att vi måste kontakta polisen, sa James Wellington medan han långsamt studerade de förfalskade kontoutdragen. Om dessa anklagelser är korrekta tittar vi på allvarliga federala brott. Min mun blev torr när jag insåg hur noggrant Angela hade förberett sig för denna konfrontation. Hon hade förutsett min utmaning mot sin auktoritet och skapat en utarbetad ram som utformats att få mig att framstå som skyldig till exakt det brott hon hade begått. Styrelsen började tro på hennes prestation och min trovärdighet avdunstade med varje dokument hon presenterade. Samuel började tala, men Angela avbröt honom med en avfärande gest. Samuel har äventyrats av Rodneys manipulation, hävdade hon. Hela den här presentationen är baserad på fabricerade juridiska teorier och felaktigt framställda arvsdokument. Jag föreslår att vi avslutar det här mötet omedelbart och kontaktar federala utredare för att hantera vad som verkar vara ett försök till företagskupp. Det var då Thomas Rickardsson reste sig från sin stol i hörnet av rummet. Jag hade inte märkt att han anlände, men hans närvaro förändrade allt i konfrontationens dynamik. Egentligen, Angela, tycker jag att styrelsen behöver se ytterligare bevis innan de fattar några beslut, sa Thomas tyst och tog fram en surfplatta ur sin portfölj. Angelas självsäkra uttryck vacklade för första gången sedan hon kom in i rummet. Thomas, du var inte inbjuden till det här mötet. Din närvaro här är olämplig och kan potentiellt strida mot dina anställningsskyldigheter. Jag har videobevis på att du skapade de där bedrägliga dokumenten, svarade Thomas. Hans röst blev starkare. Dolda säkerhetskameror på mitt kontor spelade in dig när du använde Rodneys datorinloggning efter stängningstid för att generera de falska bankuppgifterna och e-postmeddelandena du just presenterade. Rummet blev helt tyst när Thomas anslöt sin surfplatta till konferensrummets presentationsskärm. Säkerhetsfilmer dök upp som visade Angela på finanskontoret klockan 23:30 en tisdagskväll 3 veckor tidigare. Tidsstämpeln var tydligt synlig när hon använde mina datoruppgifter för att komma åt finansiella databaser och skapa den dokumentation hon nu använde för att fälla mig. Den här filmen visar dig skapa falska konsultavtal och antedatera e-postmeddelanden.
Thomas fortsatte att spela upp videon för att visa Angela skriva ut dokument och försiktigt placera dem i mappar. Du använde också Rodneys inloggning för att skapa falska utländska kontouppgifter som faktiskt inte existerar. Angelas ansikte blev blekt när bevisen på hennes bedrägeri spelades upp inför styrelseledamöterna och våra föräldrar. Videon var ett obestridligt bevis på att hon hade fabricerat hela fallet mot mig, ända ner till att ha förfalskat mina underskrifter på dokument som jag aldrig hade sett före det här mötet. Konsultavtalen som hon påstår att Rodney skapade var faktiskt genererades av Angela med hjälp av hans datorutkomst. Thomas förklarade. Hon planerade att presentera dem som bevis på hans förskingring samtidigt som hon använde dem för att rättfärdiga överföring av sina egna olagliga utgifter till hans driftsbudgetar. Patricia Hayes lutade sig framåt med sina åklagarinstinkter engagerande när hon studerade videobevisen. Angela, dessa inspelningar verkar visa systematiskt dokumentbedrägeri och försök till bevismanipulation. Har du någon förklaring till varför du var på ekonomikontoret och använde en annan anställds datorinloggningsuppgifter för att skapa ekonomiska register? Angelas noggrant konstruerade framträdande började kollapsa när styrelseledamöterna insåg omfattningen av hennes bedrägeri. Hennes axlar hängde och hennes händer darrade när hon kämpade för att behålla sitt lugn inför våra föräldrar och de företagsledare som hon hade försökt manipulera. Jag kan förklara allt, viskade Angela. Men hennes röst saknade den auktoritet och det självförtroende hon hade visat bara några minuter tidigare. Det finns omständigheter som rättfärdigar mina handlingar, överväganden som kräver mer sammanhang än du förstår. Harold och Elaner satt i chockad tystnad medan de såg sin dotters rykte falla sönder i realtid. Det gyllene barnet de hade hållit på att bli ledarskap avslöjades som en brottsling som hade stulit från familjeföretaget och försökt fälla sin bror för hennes brott. Samuel reste sig upp och började distribuera de faktiska ekonomiska bevisen som Thomas hade sammanställt under 18 månaders noggrann dokumentation. Det ni ser är systematisk förskingring på totalt över $800,000 i kombination med dokumentbedrägeri och försök till bevismanipulation. Detta går långt bortom syskonrivalitet eller företagspolitik. Styrelsen röstade enhälligt för att stänga av Angela i avvaktan på en fullständig utredning medan våra föräldrar kämpade med att bearbeta verkligheten att deras dotter hade ljugit för dem i åratal. Invigningsfesten den morgonen kändes som om den hade hänt i en annan livstid innan vår familjs stiftelse sprack upp och avslöjade korruptionen som hade vuxit under ytan. Konferensrummet tömdes långsamt när styrelseledamöterna gick ut i obekväm tystnad och lämnade bara vår familj och Samuel kvar. Angela satt hopsjunken i sin stol, hennes utsmyckade fasad helt avskalad. Harold och Eleanor förblev stelfrusna i sina säten och stirrade på bevisen utspridda över bordet som offer för en känslomässig jordbävning. Hur länge har ni vetat? Frågade Angela våra föräldrar, hennes röst, ihålig och besegrad. Harold harklade sig, hans väderbitna händer vek sig och vecklades ut medan han kämpade för att hitta ord. Vi visste att du kämpade med vissa aspekter av ledarskap, erkände han långsamt. Din mamma och jag misstänkte att pressen påverkade ditt omdöme, men vi hoppades att vägledning och erfarenhet skulle hjälpa dig att mogna in i rollen. Eleanors ögon fylldes med tårar när hon sträckte sig mot Angela och sedan drog tillbaka handen osäkert. Vi såg varningstecken under dina universitetsår, viskade hon. Den akademiska oärlighetsincidenten som jag hanterade privat, kreditkortsproblemen som vi löste utan konsekvenser. Vi trodde att kärlek och stöd skulle hjälpa dig att övervinna dessa tendenser. Ni gjorde det möjligt för henne, sa jag omedelbart och ångrade anklagelsen när jag såg smärtan i min mammas ansikte. Ja, svarade Harold enkelt. Vi gjorde det möjligt för henne eftersom vi var livrädda för att förlora henne. Varje gång Angela gjorde ett misstag riskerade det att ta itu med det på rätt sätt att driva henne bort från familjen. Vi valde att bevara relationen framför ansvarsskyldighet, och vi skapade det monster hon blev. Angela ryckte till vid ordet monster, men förnekade inte dess riktighet. Jag hatade dig, Rodney, sa hon och tittade rakt på mig för första gången sedan videobevisen hade förstört hennes trovärdighet. Jag hatade hur lätt allt kom till dig. Hur mamma och pappa litade på dig utan att ifrågasätta. Hur anställda respekterade dig utan rädsla. Allt kom lätt till mig. Jag kunde inte hålla misstrogen borta från min röst. Angela, du var den utvalda från barndomen. Privatskolor, praktikplatser, forskarutbildningsprogram,
Chefsutbildning. Jag jobbade på lagret och lastade lastbilar medan du deltog i ledarskapskonferenser i Europa. Men de älskade dig, svarade Angela med tårar som strömmade ner för hennes kinder. När du föreslog förbättringar lyssnade de eftertänksamt. När jag kom med förslag log de och nickade, men jag kunde se tvivel i deras ögon. De förberedde mig för ledarskapet medan de i hemlighet hoppades att du på något sätt skulle ta över istället. Eleanor gav ifrån sig ett svagt protesterande ljud, men Harold lade handen på hennes arm. Hon har inte helt fel, sa han tungt. Vi gav Angela möjligheter, men vi gav Rodney vår genuina respekt. Den operativa erfarenhet vi insisterade på att han skulle få var vårt sätt att förbereda honom för att så småningom leda företaget. Medan vi hoppades att Angela skulle utveckla den karaktär som krävdes för att förtjäna den respekten, harklade Samuel sig försiktigt. Det här samtalet är viktigt för er familjs återhämtning, men vi måste ta itu med de juridiska konsekvenserna av Angelas handlingar. Bevisen som Thomas lade fram fastställer flera grova brott som vanligtvis leder till federalt åtal. Men med tanke på familjeförhållandena och hennes samarbete kanske vi kan förhandla fram alternativa konsekvenser. Angela tittade skarpt upp. Vilka alternativa konsekvenser? Fullständig ekonomisk ersättning, övervakad psykologisk utvärdering och behandling och gradvis övervakad återintegrering i företaget. Om psykologisk bedömning indikerar verklig rehabilitering, förklarade Samuel, skulle styrelsen behöva godkänna alla arrangemang och ni skulle förbli under strikt övervakning i minst 2 år. Och om jag vägrar dessa villkor? Frågade Angela. Federalt åtal blir oundvikligt, svarade Samuel. Faktum är att företagsförskingring som överstiger $500,000 vanligtvis resulterar i 5 till 10 år i federalt fängelse plus permanent förbud mot ledande roller i företaget. Harold och Eleanor utbytte blickar som kommunicerade årtionden av äktenskap och delad föräldraoro. Angela, du behöver professionell hjälp, sa Eleanor bestämt. Det här samtalet har avslöjat tankemönster och beteenden som kräver ingripande oavsett juridiska konsekvenser. Jag har träffat Dr. Katrin Morris i 3 månader, erkände Angela tyst. Jag började terapi när jag insåg hur mycket jag ogillade Rodneys existens. Men jag var inte ärlig om omfattningen av mina problem. Hon har försökt hjälpa mig att förstå varför jag behöver kontrollera alla runt omkring mig. Varför berättade du inte att du gick i terapi? Frågade jag. För att erkänna att jag behövde hjälp innebar att erkänna att allt jag hade byggt upp var baserat på lögner och manipulation, svarade Angela. Dr. Morris fortsatte att be mig att undersöka min motivation för olika beslut, och jag insåg att de flesta av mina val var utformade för att bevisa att jag var bättre än du snarare än att faktiskt gynna företaget. Samuel började packa sina dokument medan våra föräldrar bearbetade komplexiteten i Angelas bekännelse. Jag rekommenderar familjeterapi utöver individuell behandling för Angela. Han föreslog att dynamiken som skapade den här situationen påverkar er alla 4 och att en hållbar lösning kräver att alla förstår sin roll i dysfunktionen. Vad händer med företaget medan vi arbetar oss igenom den här röran? Frågade jag och insåg att Hartwell Industries behövde ett stabilt ledarskap oavsett vårt familjedrama. Du tog till dig vd-rollen omedelbart, sa Harold. Styrelsen har redan röstat om successionen och din ägarandel ger juridisk auktoritet. Angela kan potentiellt återgå till en övervakad position efter att ha visat genuin rehabilitering, men företaget kan inte vänta på att vår familj ska läka. Angela nickade långsamt. Jag måste göra ett offentligt uttalande där jag tar ansvar och ber om ursäkt till anställda vars liv jag störde, sa hon. Jenny Martinez, Robert Tien och Lisa Thompson förtjänar att veta varför de fick sparken och att få ersättning för de skador mina handlingar orsakat deras karriärer. Det är en bra början, sa Eleanor och sträckte sig över bordet för att krama Angelas hand. Ansvarsskyldighet utan försvarsförmåga visar mer mognad än man har visat på flera år. När vi förberedde oss för att lämna konferensrummet kände jag en konstig blandning av lättnad och sorg. Rättvisa skipades, men kostnaden inkluderade att krossa min barndomsbild av min syster som någon jag kunde lita på och beundra. De närmaste månaderna skulle pröva om våra familjerelationer kunde överleva sanningen om vilka vi egentligen var under ytan som vi hade upprätthållit i årtionden. Angela reste sig långsamt upp. Hennes hållning återspeglade utmattning och nederlag. Rodney, jag förväntar mig inte förlåtelse, sa hon.
Men jag vill att du ska veta att under all svartsjuka och manipulation var jag genuint stolt över den man du blev, trots mina försök att undergräva dig. Du förtjänade bättre från en syster. Du förtjänade bättre från föräldrar som förväxlade möjliggörande med kärlek, svarade jag och tittade på Harold och Elane. Vi gjorde alla misstag som bidrog till den här situationen. Frågan är nu om vi kan lära av dem och bygga något hälsosammare framöver. Samuel samlade ihop sin portfölj och jacka och förberedde sig för att lämna vår familj för att fortsätta bearbeta de känslomässiga efterdyningarna av dagens avslöjanden. Jag ska kontakta DR Morris om att boka tid för familjeterapi, sa han. Läkning kommer att ta tid, men grunden för återhämtning finns om alla förbinder sig till ärlighet och ansvarsskyldighet. När jag lämnade Chicago Athletic Association insåg jag att det minst utmanande med den kommande resan var att bli VD. Att återuppbygga förtroendet med Angela, hjälpa våra föräldrar att bearbeta sin skuld och ånger och skapa en företagskultur baserad på integritet snarare än manipulation skulle kräva år av konsekvent ansträngning och emotionellt mod. 3 veckor senare kändes Hartwell Industries som en helt annan arbetsplats. Jag hade flyttat in på VD-kontoret, men övergången var mer komplex än att bara byta namnskylt och administrativ åtkomst. Varje beslut krävde noggrant övervägande av hur det skulle påverka anställda som hade upplevt år av Angelas oberäkneliga ledarskap och favoritism. Angela deltog i intensiva terapisessioner med DR Katrin Morris 3 gånger i veckan samtidigt som hon träffade federala utredare för att ge fullständig dokumentation av sitt ekonomiska misskötsel. Hon hade flyttat tillbaka till våra föräldrars hus tillfälligt, både av ekonomiska skäl och för att isoleringen förvärrade hennes depression. Jag granskade operativa rapporter när min assistent, David Park, knackade på kontorsdörren med ett brådskande uttryck. Rodney, we have a serious problem, he said, closing the door behind him. Thomas. Richardson just received a concerning phone call that made 318 to the company. Thomas entered my office carrying a folder thick with printed emails and financial documents. His face was pale and his hands trembled slightly as he sat down across from my desk. I've been contacted by Bradley Stone from Meridian Corp, Thomas explained. He claims to have insider information about our recent leadership transition and financial irregularities. He's suggesting that Meridian might be interested in acquiring Hartwell Industries at a significant discount due to a corporate instability. My stomach dropped as I realized the implications. How would Meridian have insider information about our situation? That's what he was afraid you they ask, Thomas replied, opening his folder to reveal printed emails and text messages. These communications are between Angela and Bradley Stone, dating back 8 months. It appears they were involved in a personal relationship during the period when she was embezzling funds. The evidence was damning. Angela had been sharing confidential financial information, strategic planning documents, and internal personal matters with someone we overkid for a competitor, specifically focused on hostile corporate acquisitions. Her personal relationship had compromised virtually every aspect of Hartwell Industries business security. How much does Meridian know about our operations? I asked, scanning through the email exchanges that revealed extensive discussion of our client relationships, profit margins, and expansion plans. Everything, Thomas sighed grimly. Angela provided Bradley with access to financial reports, strategic planning documents, employer performance reviews, and competitive analysis data. Här has enog information till target our most vulnerable areas and potentiales till all our major clients. David pulled up Meridian Corp's recent acquisition history on his laptop. They specialize in acquiring family businesses experiencing leadership transitions. He reported their typical strategy involves exploiting internal conflicts and financial instability to force below-market sales to distressed owners. I research for me från to call Angela, till realitet that involving her in strategy discussions made market the situation worse. Instead, I asked Thomas to contact Samuel Brennan for legal advice about and to handle corporate espionage and potential takeover threats. There is more, Thomas continued reluctantly.
Bradley has been pursuing Angela to provide additional information about our current financial status and board member relationships. She's been avoiding his contacts since starting therapy, but is becoming increasingly aggressive about maintaining communication. The phone in my office rang as we were discussing response options. David answered, and his expression became even more concerned. It's Angela, the side. She says it's urgent and related to Meridian Corp. It took the call hesitantly, answered Angela was contacting me to help or to create additional problems. Her voice sounded shocky and fruktansvärt when she began speaking. Rodney Bradley has been calling and texting constantly since the board meeting. Angela sighed rapidly. Ik knows about the embetslement investigation and min suspension. His treatning to make our situation public unless he provided him with current financial data and board meeting minutes. What exactly is a treatning? I asked, putting the call on speaker so Thomas and David could hear the conversation. His size Meridian has been planning a takeover attempt for months based on the information he provided. Angela admitted her claims they have enough insider knowledge to destroy our client relationships and force a distressed sale. The wants me to feed him real-time information about and the company is responding to the leadership transition. Thomas leaned forward toward the phone. Angela, this is Thomas Richard John. Did you see any documentation or agreements with Bradley regarding information sharing? No formal agreements, Angela replied. But he did provide him with copies of confidential documents during our relationship. It took the oss impressing him with me access to strategic information. It didn't realize us using me to gather intelligence for a corporate ride. The full scope of Angela's betrayal was becoming clear. She had not only stolen money from our family company, but she had also unwittingly provided our competitor with the information necessary to potentially destroy everything our grandfather had built. Angela, I need you to come to the office immediately, I said. We need to understand exactly what information you shared and develop a strategy to protect the company from this threat. Are you sure you want me involved? Angela asked. My presence med marketings voucher forever on. You're the only person we knows exactly what Bradley has access to, I replied. If we're going to defend against Meridian's takeover attempt, we need your complete cooperation and honesty about everything you shared during your relationship. 30 minutes later, Angela sat in the conference room looking exhausted and ashamed as she reviewed months of email exchanges with Bradley Stone. The extent of information sharing was staggering, but her insider knowledge of his tactics and Meridian strategies provided our best opportunity to mount an effective defense. Bradley's approach is always the same, Angela explained, pointing to patterns in their communications. He identifies vulnerable family businesses, cultivates personal relationships with insider sources, ten uses intelligens to strukture acquisition offers that exploit specific weaknesses. What weaknesses do they think they can exploit at Hartwell? Thomas asked. They believe that the leadership transition will create a operational chaos, Angela replied. Bradley expects major clients to become nervous about stability and start looking for alternative suppliers. Meridian's plan is to approach our biggest accounts with competing offers while simultaneously pursuing our board to accept a buyout. David was talking notice rapidly. We are their primary targets among our client base. Angela producerar a handwritten list from her pusher. These 12 accounts represent 60% of our annual revenue. She said Bradley has detailed information about contract renewal dates, pricing structures, and relationship management strategies for each client. He knows exactly when and to approach them with competitive proposals. The situation was voucher than he had initially realized, but Angela's willingness to cooperate completely gave US advantage that Meridian probably didn't expect. She understood their tactical approach and could help US develop countermeasures to protect our most important business relationships. What's Bradley's timeline for the takeover attempt? I asked. He wants to move quickly while the company appears unstable.
Angela said his plan is to contact board members within the next week to propose an acquisition discussion. He believes Harold and Eleanor will be receptive to selling if they think me legal problems will damage the company's reputation permanently. Thomas and David kranged glans as vi realiserar little time vi attack preparar defense. Meridian Corp had been planning this attack for months based on inside information ville vi had just learned about the threat. The next 5 days would determine whether Hartwell Industries survive as an independent family business or become a noter casualty of corporate riders exploiting internal vulnerabilities. Angela looked directly at me with an expression I hadn't seen since childhood when she used tiff apologies after breaking something valuable. Rodney, I know I don't deserve your trust, but I want to help you stop Bradley from destroying what our family built. He manipulated me into betraying people I love, and I need to make that right. Ten help us fight back, I said, extending my hand across the conference table. Give us everything you know about their strategy, and let's prove that Hartwell Industries is stronger than the realis. The war room be established in the executive conference area busset vid activity as our small team prepared to counter Meridian Corp's acquisition attempt. Angela had provided detailed intelligence about Bradley Stone's tactics, while Thomas coordinated with our legal team and external consultants to develop defensive strategies. Over the next 5 days, we worked out on our shifts documenting our operational stability, strengthening client relationships, and preparing presentation materials that demonstrated Hartwell Industries' resilience despite recent leadership changes. Angela's insights into Meridian's approach proved invaluable, but her participation created emotional complications that require careful management. Bradley will contact Margaret Foster first. Angela explained during one of our strategy sessions. He knows she has significant influence with other board members, and her position to acquisition as a solution to potential legal liability from me embezzlement. I coordinated a preemptive meeting with Margaret to explain the situation before Bradley could manipulate her consent. Margaret's response surprised me with its intensity and determination. That manipulation attempt makes me angry, Margaret said firmly. Bradley Stone is trying to exploit our family crisis to steal a company that your grandfather built through decades of honest work. We are going to fight back hard. James Wellington and Patricia Hayes expressed similar utdrag when they learned about Meridian's tactics. Patricia's prosecutorial background proved particularly valuable as she helped us understand the legal implications of corporate espionage and insider information misuse. Bradley's use of confidential information that Angela provided could constitute industrial espionage. Patricia explained, if we can document the specific intelligence as using, we might be able to push legal action against Meridian Corp. Angela spent hos reconstructing every conversation and document exchange with Bradley creating a detailed timmeline that demonstrated systematic intelligence catering disguise as personal relationship building. The pattern revealed sophisticated corporate espionage that went far beyond casual information sharing between romantic partners. He was very strategic about timing his requests, Angela recalled. After romantic dinners or intimate conversations, he would casually ask about specific aspects of company operations. I thought he was interested in my work, but he was actually conducting industrial espionage. Thomas worked with our technology team to secure all computer systems and gain success credentials for sensitive databases. We also implemented new information sharing protocols to prevent future security breaches regardless of who might be involved in suspicious relationships. The breakthrough came on Tuesday morning when Angela received a text message from Bradley requesting an urgent meeting. Instead of responding directly, she called me to discuss and we might turn his contact attempt into an opportunity to gather evidence of Meridian's illegal tactics. He wants to meet tonight to discuss and we can provide real-time information about board decisions, Angela explained. If we were a recording device, we might be able to document his corporate espionage activities. Samuel Brennan advised caution about entrapment issues,
but Patricia has confirmed that recording conversations about ongoing criminal activities was legally permissible. Vi spent the afternoon preparing Angela for a meeting that could provide crucial evidence to stop Meridians acquisition attempt. The recording equipment was sophisticated but undetectable, provided by a private investigation firm that Patricia recommended. Angela was nervous about confronting Bradley, but she was determined to help protect the company from the consequence of her previous betrayals. Remember that your safety is more important than evidence gathering, I told Angela as she prepared to leva for the meeting. If the situation become treatening, and the conversation and leva immediat elle. I understand, Angela replied. But I need to do this, Rodney. Bradley used my emotions to manipulate me into betraying our family. I want him to face consequence for what has done to all of us. The meeting took place at an upscale restaurant in downtown Chicago where Angela and Bradley had often dined during their relationship. Angela vore til recording det vis konservert in a bruk det appearer teg be simple jævelri vilar private investigator monitored from an erbitable. The conversation Angela captured exceeded our expectations for documenting Meridians illegal activities. Bradley not only requested specific confidential information, but har also outlined Meridians entire acquisitionsstrategi and revealed detailed knowledge of internal hardware operations that could only have come from industrial espionage. We know exactly which clients are most vulnerable to competitive pressure. Bradley said apparently confident that Angela would continue cooperating with his plans. Your financial report and strategic planning documents have given us everything we need to carry your most profitable relationships. What happens to employees if Meridian acquires hardware? Angela asked following our prepared questions. Significant restructuring will be necessary. Bradley replied dismissively. VLL probably eliminate 40–50% of current positions and relocate operations to reduce overhead costs. Family businesses are typically overstaffed compared to corporate efficiency standards. The recording captured Bradley's admission that Meridian had been using Angela's confidential information for months to plan strategies that would devastate our workforce and destroy the company culture our grandfather had carefully developed. His casual attitude about eliminating dozens of jobs revealed the callous corporate mentality that with family businesses are sources of profit rather than community institutions. When do you need to board meeting information? Angela asked, maintaining her rule despite obvious emotional distress. Tomorrow morning, Bradley responded. We are planning to contact Harold and Eleanor this weekend with an acquisition proposal. Having advance notice of board discussions will help US structure to offer to exploit their specific concerns about your legal situation. Angela successfully concluded the meeting and returned to our office with evidence that documented systematic corporate espionage and illegal use of confidential information. Samuel Brennan confirmed that we had sufficient documentation to push legal action against both Bradley and Meridian Corp. But the most surprising revelation came the next morning when Angela requested a private meeting with me before we contacted law enforcement. She had discovered something during her conversation with Bradley that changed her understanding of everything that had happened over the past year. Rodney, Bradley admitted something that I need to tell you, Angela said, her voice heavy with emotion. The relationship between us wasn't accidental. Meridian specifically targeted me because they identified me as a source of intelligence about hardware industries. What do you mean? I asked to give us beginning to understand the implications. Bradley said they had been monitoring our family for 18 months looking for vulnerabilities they could exploit. Angela continued, they never about me insecurities regarding your role in the company, and they deliberately cultivated a romantic relationship to manipulate me into providing information. The full scope of Meridian's attack became clear. They had not simply taken advantage of Angela's willingness to share information. They had systematically targeted her emotional vulnerabilities to turn her into an inviting agent of corporate espionage. There is more, Angela said quietly.
Bradley revealed that Meridian had also been spreading rumors among our clients about potential instability at Hartwell Industries. Some of the business problems we experienced over the past year weren't natural market forces. They were the result of deliberate sabotage designed to weaken our position before an acquisition attempt. Why are you telling me this? I asked. Because I realized that some of my worst impulses and decisions were being encouraged by someone who was manipulating me to destroy our family. Angela replied, I am responsible for my issues, but Bradley was deliberately pushing me toward increasingly destructive behavior to serve Meridians acquisition strategy. That does take us to embezzlement to attempt to from me, I pointed out. No, it doesn't, Angela agreed. But it explains why my behavior becomes so much over the past year. Bradley was systematically undermining my relations with our parents and with the company. They wanted me to become isolated and desperate enough to provide whatever information he requested. The manipulation had been sophisticated and cruel, targeting Angela's deepest insecurities to turn her into a weapon against her own family. Ville she remain responsible for her kriminalsjus, understanding Bradleys role provided context for en more flawed but fundamentally decent person could deteriorate into someone capable of embezzlement and fraud. What do you want to do with this information? I asked. I want to destroy Bradley's Stein and Meridian Corp. Angela replied with more determination than she had had in months. They used me emotions to attack our family, and they planned to eliminate dozens of jobs without caring about the lives they would destroy. We need to stop them and make sure they face consequence for what they were doing. Together, we prepared to launch a counterattack that will not only protect Hartwell Industries from acquisition, but also expose Meridian's illegal tactics to law enforcement and potential clients. The next phase of our battle would test whether our family could work together effectively despite the damage that had been done to our relationships. 6 months later, the annual Hartwell Industries charity gala felt like a celebration of survival and renewal rather than a routine corporate social event. The Palmer House ballroom boosted with conversation among employees, clients, and board members who had witnessed our family's public crisis and subsequent recovery. I stood at the podium preparing to introduce the evening's keynote speaker, reflecting on everything that had happened since Angela's inauguration party disaster. Meridian Corp. was facing federal investigation for corporate espionage and securities while Bradley Stein had been terminated and was cooperating with prosecutors to reduce his potential sentence. The legal victory had been satisfying, but the personal healing required much more complex work. Ladies and gentlemen, it's my privilege to introduce our Chief Strategy Officer, Angela Hartwell. I annonserade vatching surprised expressions rippled through the audience. Angela approached the microphone with the confident posture she had always possessed, but her demeanor reflected hard-earned humility rather than the entitled arrogance that had characterized her previous corporate appearances. The past 6 months of intensive therapy, legal consequence, and gradual reintegration had transformed her into someone I could genuinely respect as both a sister and a colleague. Thank you, Rodney. Angela began, her voice steady despite the emotional weight of addressing employees she had previously betrayed. 6 months ago, I stood in front of many of you and demonstrated everything that was wrong with privileged leadership and family business nepotism. Tonight, I want to speak about accountability, redemption, and the patience you will have will I lay ned to become someone worthy of your trust. The audience listened intently as Angela described her hunnit through federal investigation, financial restitution, and psychological treatment. She spoke honestly about the therapy sessions that had helped her understand an insecurity and entitlement had corrupted her decision-making and systematic manipulation from Meridian Corp. Had exploited her worst impulses. I embezzled $837,000 from this company over 3 years. Angela continued, her voice unwavering as she stated facts that could have sent her to federal prison. I firade employees vid kursjonet med authority.
I manipulated information tek serve mi ego and I attempted tek fram I bruter for krimesi kommitted. Tusa actions were inexcusable regardless of external pressure or personal struggles. Thomas Rickardsson, now serving as chief financial officer, noted approvingly from his table near to Staga. His courage in exposing Angela's krimes had saved the company, and his ongoing work implementing financial oversight systems ensured that similar problems could never develop undetected. The federal prosecution was resolved through a plea agreement that requires complete restitution, 200 hours of community service, and ongoing psychological evaluation, Angela explained. More importantly, my reintegration into this company has been continued on demonstrating genuine character change rather than simply avoiding presumed time. Harold and Eleanor sat at the family table, their face reflecting pride in both their children's growth and sadness about the pain required to achieve that maturity. Family therapy sessions with their Katrin Morris had helped all of us understand them enabling behavior and favoritism had contributed to the crisis while also providing tools for building healthier relationships going forward. The most important lesson I will learn is that leadership requires serving others rather than serving yourself. Angela continued, Rod nu has demonstrated that principle consistently while I spent years weaving this company as a platform for personal validation. The employees I fired deserved better. The clients I disappointed deserved better, and my family deserved better. Jenny Martinez, Robert Tien, and Lisa Thompson sat together at a table near the front, having returned to the company with promotions and public acknowledgement of their ethical courage. Their willingness to rejoin Hartwell Industries after Angela's public apology and personal meetings demonstrated the healing that was possible when accountability was genuine rather than performative. Our victory over Meridian Corp's acquisition attempt requires a cooperation between Rodney and me for the first time in our adult lives. Angela said looking directly at me with an expression of genuine gratitude. Working together to protect what our grandfather built taught me that family businesses succeed when family members support each other rather than competing for dominance. The legal battle against Meridian had concluded with a settlement that included financial compensation for damages and public acknowledgement of their corporate espionage activities. More satisfying was the impact on their reputation within the business community where their illegal tactics had become widely known and resulted in lost acquisition opportunities. Susan Miller, our senior accountant who had provided crucial support during the crisis, received recognition for her role in implementing new financial transparency measures. David Park was promoted to executive vice president, reflecting his loyalty and competence during our most difficult period. The employer recognition portion of the evening celebrated people views integrity had sustained the company when leadership failed. The new ethical oversight committee chaired by Patricia Hayes and including employer representatives from every department ensures that financial accountability and workplace finance are maintained regardless of who holds executive positions. Angela explained, these systems exist, specifically to prevent future repetition of my failures. Margaret Foster and James Wellington had been instrumental in restructuring board governance to include independent oversight and mandatory financial auditing. Their experience during the crisis had reinforced their commitment to protecting Hartwell Industries from both external threats and internal corruption. As Angela concluded her remarks and returned to her table, I felt a complex mixture of emotions that included pride, relief, and cautious optimism about our relationship's future. The sister who had tried to destroy my career and reputation had become someone I could trust with significant corporate responsibilities. But that transformation required constant vigilance and ongoing commitment to accountability. Our final announcement tonight involves the establishment of the William Hartwell Foundation for Business Ethics Education. Aside, returning to the podium for closing remarks. This foundation will provide scholarships and training programs to help family businesses develop ethical leadership practice and avoid the mistakes that nearly destroyed our company.
The foundation representerar commitment to transforming personal crisis into community benefit using resources generated by Hartwell Industries recovery to help other families navigate succession gelänges without compromising their values or relationships. Family businesses represent the heart of American economic opportunity. I continued, when they succeeded to Cali, they create jobs, support communities, and preserve values across generations. When they failed to internal korruption or external manipulation, entire communities suffer the consequence. Our foundation will help families learn from our mistakes rather than repeat them. Angela joined me on stage as we unveiled plans for the foundation's initial programs, including partnerships with business schools and family business organizations throughout the Midwest. Our collaboration on the foundation had become a model for how we could work together effectively while maintaining appropriate oversight and accountability. As the evening concluded with dancing and informal conversation, it reflected on the honey from Angela's betrayal at the inauguration party to our current partnership in leading Hartwell Industries toward a sustainable future. The company was stronger than it had been before at the crisis with better financial controls, more ethical leadership practice, and a workforce that understood their role in maintaining integrity. Harald approached me as he was saying goodbye to the parting guests. Your grandfather would be proud of how you handled this crisis, he said, his voice heavy with emotion. You vet the company ville also saving your sister. That require wisdom beyond your years. We are saverish older, I replied, watching Angela help elderly board member Margaret Foster with her code. The crisis revealed problems that needed to be addressed, but the recovery required every on to whose accountability over self-pay protection. Eleanor hugged me tightly as our family prepared to live together. I'm sorry it took a crisis for us to learn and to be honest with each other, she sighed. That I'm grateful that we learned before it was too late to rebuild our relationships. Driving home through downtown Chicago, I thought about the question that had haunted me throughout the legal battles and family therapy sessions, whether justice and mercy could coexist when someone you loved had committed serious crimes against people you cared about. The answer required rejecting false suspicion, punishment and forgiveness. Instead, creating space for accountability that included opportunities for redemption. Angela had faced federal prosecution, made complete financial restitution, and accepted ongoing oversight of her corporate responsibilities. That she had also been given the chance to prove that people could change when they were willing to do the difficult work of examining their motivations and learning from their mistakes. That second chance was not guaranteed. It had to be ened through consistent ethical behavior and genuine service to others rather than self-interest. The company our grandfather founded continued operating according to principles he would recognize and respect. Staff would be employees who understood that ethical leadership was their responsibility regardless of their position in the organizational hierarchy. The family relationships that had been damaged by years of manipulation and favoritism were slowly healing through honest communication and mutual accountability. Most importantly, Angela and I had learned to work together as partners rather than competitors, combining our different strengths to serve something larger than our individual ambitions. The brother and sister who had nearly destroyed each other had become allies committed to preserving what previous generations built while improving it for future generations. The lessons learned through our crisis will continue shaping Hartwell Industries for years to come. But the foundation was solid family businesses. Thrive when they prioritize integrity over profit, accountability over loyalty, and service over self-interest. These principles had guided our grandfather's original vision, and they would guide our stewardship of his legacy. As he reflected on this funny from betrayal to redemption, I want to ask you something. Have you ever had to choose between family loyalty and doing what's right when someone you loved was making destructive choices? How do you balance accountability with compassion when the stakes are high? Share your thoughts in the comments below. And if this story resonated with you, please hit the like button and subscribe for more stories about real family challenges and triumphs.
Don't forget to share this with anyone who might benefit from understanding that redemption is possible when people are willing to face the truth about their mistakes and work consistently to become better. Thank you for joining me on this emotional journey, and I wish you wisdom and courage in your family relationships and leadership challenges.